Jag kan ju bara handen. Du var väldigt snäll, Jakob. Tack. Och så blev du sur. Ja, när jag är sur. Jag bara, du är väldigt snäll som den. Nej, jag kan inte göra som den. Som den. Så blev du sur. Nu är du glad. Du är speciell. Åh, tack. Går det bra? Ja, det går bra. Det är bara att du är skicklig speciell i gången. Menar du det? Jag menar det. Positivt. Speciell. Tack. Jag bara vet inte vad jag ser.